Uppgift nummer 5. Bestäm en primitiv funktion f till f av x. Så har vi f av x är lika med x upphöjt till 2, subtraherar med 1. Sådan att f, eller primitiv funktion 2, är lika med 4. Så x är lika med 2 egentligen. Så har vi primitiv funktion, x är lika med x upphöjt till 3, dividerar med 3, subtraherar med x, adderar med c. Då har vi x är lika med 2, så har vi 2 upphöjt till 3, dividerar med 3, subtraherar med 2, adderar med c är lika med 4. Så jag har använt den här då, x är lika med 2 och så f av x är lika med 4. Om jag multiplicerar alla termer med 2, med 3 menade jag, så har jag 8 multiplicerar med 3, dividerar med 3. Så det är 2 multiplicerar med 3, adderar med 3, multiplicerar med c är lika med 12. Den här är 1, så har vi 8 minus 6, adderar med 3c är lika med 12. Så har vi 2, adderar med 3c är lika med 12. Så det är vi båda led med 2. Så har vi 3c är lika med 10. Så c är lika med 10 tredjedelar. Så vår primitiv funktion nu är lika med x upphöjt till 3, dividerar med 3, subtraherar med x, adderar med 10 tredjedelar.